Jag är Kjell Westö, finlandssvensk författare och jag är nominerad för Nordiska rådets litteraturpris med romanen Hägring 38. Hägring 38 utspelar sig under en 8 månaders period just året 1938. En fascinerande tid med djupa kontraster mellan mörker och ljus. Väldigt mycket mörker i annalkande, om man säger så. Jag har skrivit böcker som utspelar sig i det tidiga 1900-talets Helsingfors och Finland redan innan Hägring 38. Då visste jag att jag ville skriva en mer förtätad, inte nödvändigtvis thrilleraktig, men mer förtätad bok som utspelar sig under en kort tidsrymd med ett mindre persongalleri. Sen var det bara att vänta på den rätta historien, rätta berättelsen. Det tar ofta tid för mig, men sen kom då den här berättelsen. Och framförallt de här huvudpersonerna. Det var en tung bok att skriva, för den handlar om tunga ämnen, men det var också en glädje att skriva den, för jag visste intuitivt precis vad jag ville berätta för historien. Och det som väl är gemensamt för böckerna och berättelserna, oavsett om jag placerar dem lite längre bak i historien eller i nutid, så är dels nog ett intresse som alltid finns för samhälle och ska vi säga, individens hårda lott i brytningstider, där vi alla, där människan alltid ställs inför svåra både praktiska och moraliska val. I vår tid när det nordiska kanske inte är lika självklart för alla människor, till exempel i Finland som jag tror att det ändå var under 60-70-talet, det kalla krigets tid, så tror jag att de här nordiska priserna, litteratur, musik, film, är en väldigt bra sak, för att de återkopplar till den här gemenskapen som ändå finns och gör det mera synlig. Att vara nominerad för Nordiska rådets litteraturpris är en väldigt stor sak för mig. Jag har faktiskt varit nominerad tidigare, alldeles i början av 2000-talet. Och tänkte sen, ibland flög tanken genom mitt huvud under åren som gick. Det gick sen 10-12 år, så tänkte jag att vilken ynnest det vore att få bli nominerad ännu en gång eller en gång till. Och det blev jag nu, och det tycker jag är fantastiskt.